Det har jeg kørt min kompis en idiot. Så vad ska du göra? Tänker jag just nu. Ja, innan tänkte du väl göra repet där. Mm. Då ser man igenom, då går det en sönder på go. Aj. En tosi. Tosi baka. Säg det där igen. Kapybara. Det där gjorde ingenting, bro. Jo, men då var det. Jag ska lägga till den här som ett break. Men hur ska man kunna gå in, bro? Titta, vi kan inte hoppa in, så hon tänker att vi ska hoppa därifrån till andra sidan, bro. Liona, du är... Eller ska vi bara göra såhär, bara... Nej, Liona. Man kommer under. Det här går sönder då. Vad händer om den går sönder? Då vet jag om det är du som tar sönder. Men det går inte. För då har jag redan där ett rum så. Gör det. Men jag vill lägga i den här. Jag vill...